Vänta lite. Nej, det är inget fönster här. Se, oh. Slängde in en granat här. Ser folk långt bort. Man ska se om man kan ta skott på dem. Det är folk inne i detta huset. Ja, det är det. Oh, nice! Nice! Hur tänkte han det då? Nice! Jag vet inte vad han tänkte, och så vet jag det. Vänta lite nu. Är det någonting du behöver? Nej. Direkt. Jag kan gå ner och kolla. Jag tror det kommer fram fler folk nu. Det är det säkert. Så, så. Kommer inte behöva någon jävla två gånger. Oj! Vad skjuter de ifrån? Jag såg honom. 300. Han ligger nere borta. Ja, jag har knockat en. Död. Död. Den andra ligger långt bort nära det bruna huset. Yeah. Död. Nice. Jag håller på att dra bosar, så de hade ju mer dem i trappan. Mm. Behöver några, tror jag. Okej, okay. Så där har vi några. Rakt ut där. Då har vi dem i garagehuset här. Men snälla rara, sluta bugga. Jag plockade med mig upp. Jag plockade med mig bosar. Ja, okej. Jag lägger ut den här bara. Nice. Mer AKM eller? Det finns det säkerligen. Den jävla buske. Där ser jag den springa långt upp. Han är precis i kant med det blåa. Är död. Snyggt. Då har vi... Där är en till där borta. Längre åt höger eller vänster? 165. Jag skjuter bara ut där. Jag ska bara träffa något. 165 säger du? Ja. 150 är nu typ. Jaha, då sköt jag åt helt fel håll. Då har vi dem i huset rätt över. Ja, det borde bara vara han som är där och de som är bredvid oss. De sköt mot dig nu. Är han där nere eller? Ett av de små fönstren är där nere i paj. Han gick precis close mot väggen. Du får flytta dig så jag kommer förbi bara. Ska vi rusha dem eller? Ja, det är det bästa kanske. Han är ute! Bort igen! Fan vad dåligt. Nice. Jag kryper in igen. Ja. Kryp in i lilla i dasset där. Jag switchade precis över till shotgun. Jävla clownigt alltså. Riktigt superclownigt. Då var han bara en. Mm. Han dog direkt. Ja, det kan ju varit någon annan som har kommit och bara satt sig och väntat där. Ja, i och för sig. Fast, ja, då är det bara en kvar där ändå i så fall, om det var en annan. Mm. För vi såg ju en 160 eller 150 typ. Ja. Oh, jag ser han är bakom en sten. Ja. Ydöst 150. 10 sekunder kvar tills vi måste flytta oss också, eller? Mm. Han är bakom den stenen. Ja. Han tittar fram och högar. Ja. Han tittar inte fram längre. Det är två där ute. Han i stenen är jätteskadad. Superskadad vid stenen. Jag bombarderar handgranater på honom nu. Ja. Där är nice, honom. Nice. Den andra ute på fältet. Yes. Vänta lite, jag har mer smokes att slänga. Du såg ungefär vart han var ute på fältet, va? Ja, innan såg jag... Ah, han ser mig!
Nice. Ja. Fan, vad körd jag var där alltså.